Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänker jag faktiskt göra en typ så här lifehack slash hästtipsvideo som jag fick förslag om på vår Instagram. Och jag har skrivit upp en liten fusklapp som jag kommer kolla lite på, för att det var faktiskt väldigt svårt att då komma på saker. Men det här är liksom saker som vi har kommit på i vardagen som underlättar lite. Och jag tänkte dela med mig lite av dem som jag vet. Så hoppas jag att något kanske blir enklare för er också. Men nu kör vi igång. Jo, men det första lifehack, eller hästtipset då jag tänkte dela med mig av, är att när man ska borsta till exempel håriga schabrak som så här, när det är jättemycket på, så kan det vara, eller vi har i alla fall haft svårt att hitta bra borstar och få bort dem. Vi har förut använt typ sådana här borstar tar jag bort med, och då blir det väldigt svårt att få bort alla de här håren. Men vi var på marken en gång och då hittade vi typ sådana här borstar. Och det finns i olika format. Det finns en, det finns också i sådana här format när de är så här, och i vanliga sådana här, med sådana här pluppar i borste. Så här ser de ut. Och de här är riktigt, riktigt bra. Det här är verkligen ett lifehack jag kan tipsa er om. Att pröva hemma. För det, alltså det, du behöver ju handla en borste. Men de är inte jättedyra har jag för mig. Och de är riktigt, riktigt bra. Så att om det såg ut så här från början, så har jag borstat. Alltså jag är inte helt klar på andra sidan. Men om det såg ut så nu, så ser den ut så här på andra sidan. Och alltså, förstår ni vilken skillnad det blir? Och den är superbra. Väldigt effektiv, enkel att hålla i den här. Så den är liksom inte svårt. Det är liksom enkelt och den får plats i handen. Så att det här är verkligen ett tipptopp. För att det är svårt att få bort hår på schabrak. Och den här kan man också använda på typ andra grejer som hårar. Typ kläder eller mattor eller vad det kan vara. Så att de är riktigt bra. Vidare till nästa lifehack. Så, det här lifehack jag tänkte tipsa er om nu är faktiskt riktigt, riktigt smart. Det handlar också om när hästarna fäller, men alltså från deras kropp. Då brukar, för oftast, man kan ju köpa så här jättedyra, exklusiva, eller man ska säga, skrapor som får bort deras päls. Men det finns också ett annat sätt, och då brukar vi köpa kanske en fogskrapa så här från en byggfabrik eller byggvarubutik och ta bort. Men då måste ni köpa en som är lite mer hård här, för är den mjuk så liksom, inte bort säkert. Det här kanske inte är den bästa lösningen, men den funkar. Så det är jättesmart. Istället för att lägga jättemånga hundra lappar, så kan ni bara köpa en fogskrapa för en mindre liten peng. Jag vet inte exakt hur mycket den kostar, men det var inte allt mycket. Och nu vidare till nästa lifehack. Det här lifehacken som jag tänkte visa nu kan vara, det kan vara många som vet om det här, men jag tänkte visa det i alla fall för att det är faktiskt riktigt, riktigt smart. Och det är då om ni till exempel har ridstövlar, så. Och ni har problemet att de antingen hela tiden ramlar för att de viker sig, eller att de tippar framåt, eller vad det nu kan vara, så att de liksom ramlar helt enkelt. Då kan ni stoppa ner PET-flaskor i de här. Och då blir det mycket mer stabilt och håller mycket bättre. De står upp. Som, för jag vet att jag har problemet med mina hoppstövlar som jag har, de här lite mjukare. Att de bara faller ihop. Och då är det väldigt smart att stoppa ner såna här. För det blir mycket, mycket enklare att hålla stabiliteten uppe helt enkelt. Annars finns ju de som har såna här specialgrejer typ. Som man kan blåsa upp. Eller som är metallgrejer som man klämmer ner. Eller vad man säger att det ska vara. Men om man inte har någon sån. Och inte har råd att köpa det just så. Utan man vill lägga pengar på något annat till exempel. Då är det här faktiskt ett riktigt smart tips, för att oftast har man väl PET-flaskor hemma. Så det är ett bra tips från mig. Nästa lifehack som jag tänkte visa er kanske inte riktigt är ett lifehack utan mer ett hästtips. Och det är för er som kanske har petiga hästar som inte vill dricka kallt vatten när det är kallt. Jag vet att min häst Ville, han är så här att han... när det är kallt vatten så vill inte han ha kallt vatten, utan då vill han ha ett ljummet vatten. Så då brukar vi blanda i lite varmt vatten och då dricker han det. Det märkte vi i vintras, gjorde vi det. Och sen när det är liksom varmt så vill han ha kallt vatten.
Och det kan vara ett hästtips att liksom veta om hästen inte dricker, pröva då det. För det kan vara problemet, det var i alla fall där på Ville. Jo, till det förra lifehacket. Om hästen inte heller dricker mycket vatten så kan man också hälla mycket vatten i typ deras mat, alltså kraftfodret som man ger typ i bytta eller krubban eller vad det är. Då kan man hälla mycket vatten där, det är ett smart tips. Men i alla fall nu så, nästa lifehack eller tips jag tänkte tipsa er om är det här. Att när jag har putsat tränsel så brukar jag hänga in det i en speciell ordning. Och jag kan visa hur jag gör. Så här kommer det. Så, nu säger vi att jag har putsat klart tränset här. Då brukar jag alltid börja med att ta loss tyglarna så. Och sen så börjar jag med att hänga över den här. Så. Sen gör jag en ögla med den här. Så att jag drar över den så att det blir en ögla. Jag vet inte om ni ser det. Men en ögla så. Sen så brukar jag bara dra upp nosgrimman ut över alltihopa och göra liksom dra den runt allt och sen brukar jag dra den igenom spännena bara så att den sitter där så och då har vi fått att allting är samlat och inget hänger liksom utanför. Det här är riktigt smart, men jag kan ta det en gång till. Jo, så men då gör jag ju så att först, här har vi tyglarna, då brukar jag dra den här från ena sidan och lägga över tight. Sen så använder jag den här. Då gör jag en ögla. Så. Och så hänger jag över den. Då har jag fått tyglarna snurrade så att de inte hänger ner någonstans. Då gör jag bara så att jag drar upp nosgrimman framför allting. Sen drar jag runt den. Runt alltihop. Och sen så drar jag den ner genom spännerna. Utan att knäppa då, så att det liksom bara hänger där. Och då är den klart. Det här är ett jättebra lifehacks för er som tycker att antingen att tränsen tar för mycket plats. Eller om ni vill ha lite mer ordning och reda. Men nu över till nästa lifehack. Nästa lifehack jag tänkte visa er är hur man gör en provisorisk grimma. Så att det kör vi nu. Här kommer idén. Okej, så nu ska jag visa hur man gör. Och först gör du bara så att du drar den här runt själva nosen. Och sen så haspar du den här, vad kallas det för något? Hake. Haken runt själva grimskaftet så att det blir som en uggla så. Och då kan du också bestämma liksom hur mycket du har den. Typ så. Och sen så drar du andra delen av repet över halsen. Eller nacken. Och sen igenom på andra sidan så. Och sen så har jag som ett grimskaft och en provisorisk grimma. Som du kan ha. Okej, nästa lifehack jag tänkte visa er är ett lifehack för er som till exempel har hästar med rosa näsor. Alltså hudfärgade näsor då. Det finns ju så här salvor man kan köpa, men vi tycker inte att någon av dem funkar, eller solkräm. Så vi använder Inotol, som är typ barnrumpor, men det tycker vi faktiskt funkar riktigt bra. Så här håller vi på att smörja in honom. Och det här spelar jag in i efterhand, det är därför jag har andra kläder på mig. Men över till nästa lifehack. Så jag tänkte jag visa det sista lifehacket för den här videon. Och jag har bytt om för att det här spelar in lite i efterhand. Men i alla fall, det handlar om typ om du har pärlor på ditt pannband eller på dina sporrar eller vad det nu kan vara. Så har jag den bästa lösningen. Det är väldigt ofta så att de här pärlorna till slut ramlar bort. Men för att öka den längden de sitter kvar så kan man pensla på genomskinligt nagellack. Då sitter det mycket bättre och dels så glänser det och det är liksom bra på alla ställen. Så att det är min sista lifehack. Så det var alla lifehacks för den här videon. Men om ni skulle vilja se mer sådana här videos på gärna skriva det i kommentarerna. Så like gärna, prenumerera gärna och kommentera gärna, så ses vi i nästa video. Ha det bra, hejdå!